Hej och välkomna ombord på Mälartåg till Örebro Södra. Tåget stannar på följande stationer under resan. Knivsta, Arlanda Central, Stockholm Central, Flemingsberg, Södertälje Syd, Nykvarn, Läggesta, Strängnäs, Eskilstuna, Kungsör, Arboga och Örebro Central. Observera att tåget stannar inte vid Märsta. Vi ber er hålla säten, entréer och gångar fria från bagage. Hjälp oss gärna genom att ha din biljett tillgänglig. Vi kommer påbörja viseringen inom kort och vill passa på att önska en trevlig resa. Ta med biljetten. Den behövs för att passera biljettspärren på Arlanda flygplats. Keep your ticket. You need it to enter the ticket barrier at Arlanda Airport. Nästa station, Arlanda Central.